Välkomna till dagens presskonferens efter avslutat förvärv här. Jens Gustafsson, Halmstad VK, jag bara lämnar ordet till dig. Varsågod. Tack. Grattis Mjällby till segern. Det är självklart bittert att förlora fotbollsmatcher när man gör det på. Så sent så tar det också tufft, eller ännu tuffare kan man säga. Vi var inte speciellt nöjda med vår första halvlek. Jag tyckte inte att vi var tillräckligt bra. Vår passningsspel hade inte tillräckligt bra rörlighet och löpte inte tillräckligt mycket. Men det tyckte jag vi fick ändring på åtminstone till en början i andra halvlek. Sen är Mjällby tunga med sina fasta situationer och längre spel mot starka forwards och så vidare. Men jag tyckte att vi hanterade det ganska bra. Och i andra halvlek, som jag sa, så tycker jag vi också börja spela en bättre fotboll och därmed också skapa lite fler målchanser. Men vi är ju inte glada över att åka hem till Halmstad utan poäng. Jag tycker det är en jämn match i överlag. Tack så mycket, Jens. Lasse Jakobsson. Jag tycker Jens sammanfattade på ett bra sätt. Jag tycker vi är bättre än de i första, och sen kommer de in och får medvinden och lite tryck också. Vi får inte upp bollarna på samma sätt bakom deras backlinje och kan trycka på, utan de hamnar mycket på deras backlinje. Och igen då så blir det en solklar straff. Så det är inget att säga om, men det kommer lite onödigt i den situationen tycker jag. Däremot så tycker jag vi arbetar oss in ju längre andra halvlek går igen och får lite tryck igen till slut då, precis som Jens säger. Och lyfte in, och det som jag sa idag spelar ingen roll hur det ser ut, det var det vinst som gällde och det fick vi till slut. Och vi har haft lite marginaler tycker jag mot oss innan, och till slut får du det, om man jobbar hårt så får man med sig det till slut, och det fick vi idag. Sen förstår jag ju också när det kommer så sent att det ser ut, men det är desto gladare i väg givetvis. Tack Lasse. Öppet för frågor, har du några sådana? Har du några kvar, Bengt, eller då ställer du mina? Det här betyder ofantligt mycket. Han är inte fått här övertidsmålet. Det har varit 100 raka utan tvekan. Ja, det betyder överhuvudtaget. Alltså, få dels att göra två mål. Och titta på skottkartan så är vi fler gånger in i motståndarens straffområde än vi varit på länge och kommer till avslut. Jag tycker vi har den period i första. Jag tror både Halmstad och vi, det liksom blir bara ställningskrig ett tag. Sen i slutet från 30 till 45 så helt plötsligt händer något och vi piskar in rätt mycket inlägg och får ett antal chanser och det blir hörnor och så vidare, och då får man ett visst tryck. Och så att det, visst har du, så gör vi mål och så blir det lite självförtroende. Sen kommer ju den här straffen och då vet man att spelarna reagerar. Det ser lite sådär ut först, men jag tycker sen tar de tag i det igen. Ingen är det där om inte psykolog, varken du eller jag, och inte någon annan heller. Men vad betyder det här för just självförtroendet? Ja, det kan man se på HIF när vi har i stolpen och står 0-0 sist.
Och de är inte speciellt bra i den matchen tycker jag. Sen när de gör 1-0 så lossnar det, sen slår man Malmö i cupen i semifinalen. Så jag tror att en vinst betyder oerhört mycket för alla lag, och kanske speciellt om när det blev som det blev idag. Som vi sa, efter 7 omgångar förra året så hade Djurgården 1 poäng. Helt plötsligt vinner man allt. Så visst är det mycket med psykologi att göra. Fler frågor? Typiskt Ekenmål får man väl säga. Det var inte aktuellt att byta ut han innan. Nej, i och med att det blev det spelet. Och vi ville ha in mycket bollar i deras straffområde till slut. Och det, alltså bita fast den där uppe. Så då är han ju den klart bästa spelaren vi har just i de delarna. Inget annat? Då tackar vi Jens och Lasse. Tack så mycket.